Här bakom på bordellen så sitter Sveriges justitieminister. Det är så skandalen börjar. Skandalen är första avsnittet när Du bestämmer drar igång igen. Följ med bakom kulisserna. Och sen när vi tar de här bilarna på er, ni kommer ju resa er upp och försvinna och hålla för. 115, kolon 15 då. Ska journalisten Stella avslöja allt hon vet? Även om det innebär att hennes man Stefan som arbetar hos justitieministern får sparken och deras framtid slås i spillror. Det är dilemmat i första avsnittet av Nya Du bestämmer, programmet där du avgör slutet. Hur skulle ni rösta? Ja... Det vill jag inte uttala mig om för att citera justitieministern.